Ja, ska vi se. Bom, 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 bom. Nu har Vagbergs stream från ficka. Ja, det fick du. Jag fick meddelandet att du började stream. Ja, du ser. Tror jag det i alla fall, det plingar i telefonen. Japp. Loading, loading. Calibration. Mm. Okej, så. Jag fick upp att jag hade high end specs. Vad sa du? Move hands to waist. Och tryck press, på triggers. Press på triggers. Okej. Okay. Loading, loading, loading. Loading, loading, loading. Putsat glasögon innan jag har detta. Awesome! Awesome. Jag är inne i litet skjul. Aha, jag sitter fortfarande i loading. Nej! Hur kunde du vara så jävla snabb? Jag vet inte. Har mitt låst sig eller något? Det är... Jag ser om jag kan kolla ut här. Jag sitter fortfarande i loading. Min var ju loading ett tag och sen... Nej, jag var till loading långt innan dig. Jag får avsluta spelet och starta det igen, tror jag. Gör så. Avsluta spelet. Avsluta på kraftöverlösen när man är vid. Okej, yes. Okej. Det är den alltså, okej. Knappen där. Ovanför, menyknappen som vi brukar använda, det är den man använder för att röra sig i detta. Ja, den är var... Ovanför touchpaden. Nu ska vi se om man startar upp det igen ordentligt. Vertical Games, yes. Okej. Den för pickup. All great VR experience. You. Loading, loading. Credits, leaderboards, campaign, hard mode multiplayer. Kom vi här igen. Move hands to waist. Ja just det, går det att spela multi på campaign tro eller är det bara hard mode? Ja det går. Det går, det går också. Multi på campaign alltså. Ja, då ska vi se här. Jag satt i campaign. Jag sitter fortfarande i loading. Ja. Nej men du... Ja, min space. Åh, herregud. Är du inne i den här trailern nu? Ja, här ligger det basketbollar. Jajamensan. Testa kolla ut i de fönstren ska du se. Det var rätt coolt. Ah. Vad ska vi se nu här? Ska jag använda den här? Move. Ah, okej! Okay. Åh, herregud. Ja. Alltså, testa sätt i. Veckans sätt. Vänta, vad sa du? Eller vet du, har du kommit fram till disken där du har... Ja. Greppa, det gör du med grip-buttons på sidan. Ja. Testa, vet du, sätt i en kassett. I den där saken. Vilken kassett? Ta campaign till exempel. Celebration campaign. Och så kollar du vart den kommer, det är en liten projektor. Ah! Two players, vi tar host, starting server, successfully created, och invite, two players, you're in, join by AP, där kom upp någonting, hur trycker jag igång det där? Vet ej, okay, där, acceptera inbjudan. Ja, nu ska vi se, då kommer du komma fram här någonstans, du känner jag. Men var inte det? Det är det. Setting up session. Ja. Fail to connect. Nähä. Måste jag hosta då kanske? Testa. Testa du. Back. Då måste jag ta upp en cartridge. Sätta i den. Och two players. Yep. Host. Starting up successfully created. Screw to start. Invite. Bjud in vag. Inbjudan skickad. Ja.
man verkligen... Vart gick jag in då någonstans? Där bakom. Mm. Ja. Fan, hur får jag bort den här då? Gamer campaign normal. Gud, invänder. Nej, stäng. Där. Jag accepterar inbjudan. Nu är det inne med att ha... Oh shit. Ja, ska vi se. Hade mig dubbelt också? Ja, det gjorde jag. Inte nu längre. Kanske man måste in på settings först. Jag stänger ner den. Back. Får jag ut det? Så, till man ut kartor på. Settings. Sätt vi den. Advanced. Gameplay. Textures, high, render scale, old quality. Man är HDR. Vart fan har vi? Resolution high. Show controller hint, show item, tool to room scale view. Advanced typ extra, så ja. Nej du, det vet du fan vart det där var någonstans. Kanske får... Det var inte i settings, så jag kan hitta i alla fall. Nej, inte jag heller. Det var graphics, shadows, gameplay. Ja. Och general. Advanced CPUX occupation. Jag undrar om det är via Steam som vi chattar. Det är mycket möjligt. Ja, det måste ju vara. Om du testar starta igång igen. Ja, ska bara stoppa ner den. Trycka i den. To play os host. Där. Invite, bjud inväg, inbjudan skickad. Yes. Och där kom du in. Och där har vi dubbelt. Då är den inte där. Då får man gå in i den. Eller kanske jag måste göra mot inställningar. Nej, det var inte där. Tillbaks. Kommer tillbaks. Steam. Blir man av med detta? Vet ej. Undrar om man kan gå in via datorn i så fall och bara stänga av det ljudet. Mm. Kanske. Måste det nästan vara. Kan man inte göra det i desktop? Det blir svårt att se. Ja, ska kolla. Det var ju ingenting där i menyn i alla fall. För det står ju inte att röstchatten är igång när jag tittar här. Nej. Annars får vi stänga ner TS. Det kan vi också göra. Jag gör det. Den är ju lättast. AFK. Jag bara ser om jag hittar. Va? Sådär. Nej, nu hörs du bara in-game. Ja. Vad gjorde du? Jag stängde av mikrofonen och ljudet i TS bara. Jag ska bara se om jag hittar TS här. Jag måste lägga ifrån mig lite grejer. Vad fan blir muspekarna? I can't find min muspekare. Det här är löjligt. Var fan är jag muspekaren? Jag vet inte. Allt tapp. Ja, jag fick göra så. Där. Stänger vi av mikrofonen. Man var på första, måste det vara. Eller flytta på dig, annars kommer jag trilla på dig. Ja, men precis. Hon tyckte precis. Detta var intressant. Ja. Då trycker jag start. Gör så. Jag är redo. Let's go. Vi ser hur varandra ser ut här också. Det är så kul.
Loading, loading, loading. Åh, oh, nu! Nu så! Hej, Berg. Halloj! Hur fan står jag dig? Jag vet inte, du skulle sett dig själv! Mm. 100 i heartbeat. Eller i ah, liv. Åh, oh, coolt, en klocka. Ja. Yeah. Vad är det som låter? En pistol. Jag vet inte. Och där står oh, ammunitionen ammo. Och tittar. Det var ett dumt ställe att sätta ammon på, för den är väldigt nära bröstkorgen. Du, den är på magen på mig, ska jag säga. Ja, jag har den längre upp. Skulle nog satt kontrollerna lite längre ner. Ja. Ja, för mig så funkar den ganska bra här. Nu ska vi se. Så var det man hoppade. Ah! Vad är det här? Ah, okej! Okay. Du lägger ammunitionen mot magen. Eller mot bröstet ditt. Ja. Yeah. Mm, men det kanske men bara var ingen ammunition kvar. Ah, okej. Okay, jag tog den. 42 skott. Ja. Yeah. Jag har 30. Japp. Yep. Ah, det ser ut som man springer. What the fuck? What the fuck är det där? So damn hot. En zombie. And Freddy over here trying to get a tan. Hey, Freddy, come on. Titta där borta är fler zombies. Åh, kolla. Hej! Gud i gud. Jag tror jag har hittat mitt nya favoritspel. Jag tror det. Ja, men titta bara. Jag undrar om vi kan skjuta en fågel. Han drar vägen, där. And. Nu reagerar zombien. Hej, jag sköt fågeln! Jag sköt fågeln! Wow! Så. Fucking hell! Jag får trappan. Jag kommer ner. Yeah. Här kan man loota den. Åh, titta! Vänta lite, jag måste titta. Åh, oh, vad i helvete gör du? Jag böjde mig ner. Du putar med skrevet, ska vi säga. Du gör en just alltså yoga-position just nu. Och jag så här, kolla på mig. Och så gör jag så här. Ja. Ja, så kan man också göra. Alltså puta med... bort med skrevet ditt. Alltså ni är här tror för... vi kan ta dem här ifrån eller vi ska gå ner? Jag har gått ner. Jag är här nere. Nej, miss. Jag träffar, men det är det inte. Nej, fisken hoppar. Här kommer ni. Oh, what the fuck? Sluta, ammo! Nej, jag måste ladda. Fan, laddar man. In med pistolen mot magen. Ut med magget först. Ut med magget först. Tryck på touchpaden. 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 Tryck typ höger på touchpaden eller vänster på touchpaden. Då ejectar du. Ja, så. Ah, jag måste byta hand på pistol. Ja, yep. Så. Kunde du loota dem eller vad sa du? 23. Jag vände. Jag tror inte det. Nej, det verkar inte som det. Ja, ah, fy fan, vilket coolt spel! Ja. Yeah. Hej på tjejen! Hej då tjejen! Nej, det löste jag. Japp. Jag tycker de har ändå fixat det ganska fint med rörelsen här. Ja. Yeah. Åh, titta där ligger... Åh, hej! Där på stenen ligger... Ja, den biten av huvudet, eller en bit av hjärnan, eller något.
Där. Okej. Okej, jag tror de verkligen får fixa det här med fysiken, för det står verkligen att puta mig. Ja. Åh, oh, ska se. Jag har fler zombies. Ah, munition här framme. Ja, ah, gött, ta det du. Jag har två magasin. Två magasin. Ja, ta dem du. Jag har, yep, tror jag, extra här borta. Jag har fått skedina. Skål! Oh, titta här, en kniv. Kan man ta den, tror jag? Nästa. Nej, man sparade ju. Ja, en flaska, ja. Skål på ah! Jag tar upp spaden. Undrar man kan ta upp pinnen. Ah! Bella, flytta på dig. Hej! Jag kände någonting. Ah, du ska laga middag. Ja, man. Åh, säger att du kan ta upp. Pröva ta upp kastrullen och slå med den. Oj, du måste testa. Oh ja! Ja, det kunde du. Aj! Då ska vi se här. Locked to the host. Okej, du får använda den där då. Jag står redo. Alright, that seems this still works. Hej! Start kyrka! Someone's broadcasted something, but... Mm. Jävlar! Åh, oh, vilket jävligt. Damn it! Alright. Damn it! Think. Damn it! I need to find another radio. Jag don't want to pluck up. I gotta get to the source of this. Jag kommer ju behålla den här stekpannan i alla fall. Eller grytan. Ja, jag kommer att behålla spaden. Ja. Se om det hjälper. Uppåt eller neråt? Uppåt mot bilarna där, tror jag. Yes. Vi prövar. Man måste gå runt. Det går inte att titta igenom väskorna här, va? Det är en sjukvårdsväska. Oh! En mask här. Droppa den där så länge. Nej, det gick inte att göra någonting med väskan, tror jag. Hej! Nej. Hitta någonting där. Ah, hitta mask. Vänta, satt jag på med den? Ja, det var, jag vet inte. Jo, du har den på dig. Jag har den på mig! Fan, vad coolt! Ja. Var det någonting annat i väskan? Nej. Nej, den här låg alldeles vid sidan av. Var det något inne i testet? Yeah. Det kanske inte gick på. Nej, jag kan inte titta från det hållet i elva. Nej, jag går väl uppåt. Det var en stängd grind här, men jag tror vi kan öppna den kanske. Wow! What the fuck? Scheisse! Ja. Yeah. Jag var fler. Jag kollar bakåt. Yes! Jag är jävla zombies! Kom hit med! Nej, det gick inte! Det var svårt att se kornet här. Ja. Fan, jag måste ladda. Jag fick ut magasinet ner igen. Touchpadden, sidan. Så. Så. Åh, det här kommer bli kul. I don't like this. I love it. Jag har gått och kollat till bilen. Hej, kappa! Se om du kan ta den där. Nej, det gick inte. Ah. Går du att öppna bilen? Nej. Hej! Baksätet. Jo, här går att öppna. Här. Catch! Åh, titta vad jag hittar! Gummianka! Du, titta vad jag hittar! Ammunition, behöver du ett mag? Jag ska se, jag ska kolla in i bilen här bara och se om den får något mera. Vad fan är det där då? Det var ingenting. Jag tar ett mag eller vad? Gör så, jag kan gärna ta till mag. 28 skott. Ja. Man försöker böja sig över den här jävla... Man vet att den inte finns där, men ändå försöker böja mig in och sträcka mig efter väskan. Oh ja, ja men det är samma sak här. Nej, det gick inte där. Det var inte med där. Nej, då tar jag ett extra mag. Så. Titta där borta. Ja, just det. Bakom dig. Nej, det gick det inte att ta det. Det är lite hey, som vissa. Ja, jag måste fan ta. Oj, förlåt.
Jag har en fin här. Den var fin, ja. Jag lägger tillbaka den i bilen. Så. Det gick inte gå runt bilen där, va? Vänta, du. Det måste jag fan testa. Stanna där. Nej. Vänta. Nej. Nej. Kastar du skit efter mig? Ja, det gör jag. Nej, där fick man inte gå. Nej, där får man inte gå. Ja, okej. Vi måste vara. Nej, vad har vi här? Ja, det var bara någonting. Vi kollar, höger om bilen också. Ja. Yeah, jag håller koll medan du låter. Är nere. Snyggt. Jag öppnar. Ja, jag kollar framsätet. Duct tape. En till pistol. Boom, check you out. You'll serve me well, my friend. Nice. Jag hittar en PP7. Om man inte kan öppna. Yep. Check it out. Är det? Ah. Och tillbaka sättet. Ah, ammunition här. Två mag, jag tar ett. Ja. Här är fler. Jag går runt bilen på andra sidan. Ja. Så. Se om jag kan öppna de andra dörrarna här. Yes. Kan vi inte bara ingenting sätta oss där. Här inne och... Vem? Ände. Brum. Går du med? Nej, kan inte öppna hans facket, man. Nej, det var inte. Okej, jag går ut. Jag stänger dörren. Det är ingenting i motorutrymmet. Nej, kanske. Nej, det går inte öppna. Okej. Men fan vad snyggt det är ändå om du tittar. Ja, faktiskt. Det är inte cartoonish. Något under bilen? Åh, hej. Jag vet inte. Hopp, nu börjar den komma. Oj. Men fan, vad dålig är på sikt då? Det här kan bli svårt. Det kan det definitivt bli. Jag tror jag går runt på andra kanterna. Kan man gå upp här? Nej, testa det. Inte. Jag testar gå runt så, nej. Eller? Det gick inte. Man får inte gå upp på kanten här, nej. Okej. Det blir jag nog försöka ta sig nära och skjuta dem så gott det går. Japp. Inga bakom oss, bra. Okej, jag håller koll på damen så... Jag öppnar. Ja. Här var tomt här bak. Det ser tomt ut inne i bilen också. Ja. Går vi till nästa. Ja, så kan jag inte se någonting i den här. Mer magasin. Ja, gött. Två stycken, jag tar upp ett. Ligger där framme. Ja, men gå förbi. Jag öppnar bak. Där var tomt där bak. Och jag vill inte titta. Jag ska titta bak i baksätet. Där ligger en hockeymask. Ah, coolt. Så ja, under. Gå runt. Jag ska titta här. Och så, det var väl inte mer i framsätet, nej. Welcome to the old Dutchman mine. You're just a few minutes away from a step back in time. Okidoki. Hur fan kommer man in i bagageluckan? Jag vill gärna ha masken. Ah, skitsamma, jag får ligga där den ligger. Hur, ska se. Fan vad jag reagerade när du stängde dörren. Så. Ska se här, går det inte att typ... Vart ligger han? Där bak ligger den, ja. Men inte typ på fällasätet här? Den här. Åh, den vill jag ha. Åh! Ah! Nu har jag den på mig, eller? Du ser awesome ut! Den gick inte att öppna, nej. Du ser fucking awesome ut, alltså. Vill du ha den? Du brukar tycka om sånt. Oh, ja. Ja, den passar.
En sheriffbil där framme. Look at all these cars. Looks like they all went running from a horde. Det där is ominous. Well, okay. Speaking of the bastards. Ja, flera. Jag tar vänster. Yes. Eller du tar vänster. Snabbingar också. Fuck, vad det går, men det är sjukt. Eller det är bara 8 skott i magasinet. Whew. Så. That took quite a bit of ammo. Men det är sjukt i baksätet. Let's see if I can find some more in these cars. Ja. Jag kommer. Ah, jag slänger den på dig. Då landar den där. Åh, ja. Det var mer ammunition i baksätet. Jag tar en. Ja, det är farligt. Jag tittar baksätet. Eller i bagaget. Jag kollar andra bilen. Mer ammunition. Ah, gött! Jag tar upp dem tre. Yes, gör det. Tog du den andra i bagaget? Nej, det gjorde du inte. What eller the fuck är detta? Bra vatten? Nej, det är lugnt. Har du tittat på framsätet på polisbil? Nej, eller det har jag inte. Ja, det var tomt i den sidan. Du kollar den bilen så går jag vidare här. Slänger tennisbollar på dig. Ja, det är ingenting där i. Inget där i heller. Stora jag jävla väskor. Nästa bil. Tycker du att ljuden låter lite hemska? Ja. Det var tomt. Fy fan, alltså jag vänder mig tillbaka titt som tätt. Du också. Nej. Tom SUV här. Ja, tom SUV här. Nej, ingenting där heller. Jag tittar. Nej, vatten. Kantin, kan man ta den? Nej! Vill ha en byggarhjälm? Nej tack, men titta vad jag har. Fint! Oh. Någonting där bak. Vad fan är det som knastrar? Jag vet inte. Ah, långglasbil. Ja, du, jag tror jag vet vad som knastrar. Det är de här stängerna, kan det vara. Vad sa du? Ammunition här fram. Oh, jättebra. Två stycken magasin. Tar du dem? Ja, 28, 40. Tack. Jag kollar polisbilen här. Ja. Åh! Oh. Jag ser. Okej, det där är inte snällt. Akta dig! Så, fick han! Okej, det ligger delar av en skalle här. Ja. Yeah. Det ser fan ut som du öppnar bilar med din dick, alltså. Ja, yeah. Det ser likadant ut. Här var tomt. Yeah. Har vi en som kommer där borta? Det är spåret. Magasin. Yes. Och en handgranat. Kan jag lita dig med dem? Ska du ha ett? Ja, nej, för sig. När det kommer till VR och granater, då kan jag faktiskt bli förlita med dem. Ja. Behöver du mer ammunition? Gärna det. Men jag undrar om det går att öppna de andra. Nej. Glöm inte handgranater. Nej, fan, jag kan ju lägga pistol på. Va? Så. Vad lade du? Lägger den på höften. Nej. Ja, det visste jag inte. Precis, nej, den där då. Men du kan ta granaten, du. Varför får jag inte hoppa dit nu? Så. Press the pull pin.
Nej, men den vill inte lägga sig. Hur lägger man den i bältet? Det gör du, what the fuck, nu tror jag står under min lampa. Annars får jag hålla den i handen. Ja, men det var greppknappen. Ja. Yeah. Du får upp, om du drar handen neråt. Då kommer du få en liten halvcirkel. Är den? Nej, jag får inte det. Ah. Inte med handgranaten i alla fall. Jag kan testa om du lägger den någonstans bara. Ja, kom. Eller om jag tar den. Annars får vi hålla den. Ja, jag tror du får hålla den. Tack. Ja. Okej, ingenting i skuffen på de här då? Nej. En sportbil där borta. Med... ingenting. Och ingenting. Ingenting här i SVN heller. Nej. En till polisbil också. Jag kollar den. Suven har ingenting, tror jag. Jag har... jag tar upp. Yes, gör det. Ingenting här igen. Man är fin ändå som stänger dörrarna på bilen i alla fall. Ja. Kolla i sätena på polisbil. Nej, det är tomt. Nej, tomt. Det är resterande polisbil. Går in i lampan hela tiden, känner jag. Yes. Ah, ammunition. Plockar upp. Tar du? Ja, 113. Tar du 113? Ja. Jag har 47. Nej, ingenting där i. Då ska du ha med. När vi hittar. Då ska vi se. Oh my goodness Christ. Har du granater fortfarande? Ja. Ja, där har du den. Du ser vad jag ser, va? Ja, där har du motorcykel igen, tror jag. Om du vill ha det istället. Oj. Ligger där. Nej, jag kan inte plocka upp han. Ja. Skitsamma. Ja, kaboheten. Fred once again brought all his friends. Maybe I can get around here. Tunna där också som kan sprängas, tror jag. Ja. Ta det, han där. Snyggt. Det är jävligt sköna vapen ändå. Titta. Oh, yes. Kan man komma runt här? Nej, där får man inte gå in. Nix. Man får gå tillbaka när vi kommer runt, förmodligen. Trevligt vis. Oh, det blev svart om jag försöker ta mig utanför. Pavement ends the old west begins the old mine sanita. Där kommer en bikinibrud. Oj, nu reagerar de. Yes. Wow, what the fuck. Jag sköt på en tunna. Oh, nice. De är effektiva. Yep. Så sen när de kommer nära den tunnan där borta skjuter jag. Jesus Christ! Den var bra. Den var jävligt bra den. Japp. Nej, vad fan gör jag? Jag råkar droppa ett fullt mag. Nej, det är lite dumt. Jag har gått om ammunition. Oj. Vad har han på axeln? Inte. Teddybjörn eller någonting? Så fan se. Nej, det är en infektion, tror jag. Det är det. Det var det definitivt. Jag koll... Oj, jag kollar till soptunnan. Tom. Ja. Den var också tom. Den handgranaten fortfarande. Ja. Jag skulle säga det. Kan du få upp han dit, men... Ja, kanske. Nästa. Jag ska prova. Yes. Press to pull the pin.
Nej! Åh, shit! Akta dig! Akta dig! Nej, det går inte att kasta så långt, Mark. Nej. Stänga dörrarna på bilen så vet man att man har tittat igen. Ammunition, behöver du? Jajamensan! 106. Yes, det behöver jag extra av. Bra, jag har 50 skott. Ingenting kvar där. Tittar i framsätet. Tomt. Tomt. The fuck? Du har tittat den andra bilen. Ja, du, kan du kolla fram i framsätet på den här bilen? Huh. Framsätet på den här. The car belongs to the old Dutchman mine. I don't know, it has some useful stuff. Let's check it out. Ah, okej. Okay. Vi ska nog in i salonen, ska jag säga. I'm gonna need the key. Yeah. It might be in the ticket office. Ticket office? Den gick inte att öppna. Aha. Handicap. Sipptunnan är tom. Old Dutchman mine, huh? Underground tours. Well, at least underground means no sun. Let's do this. Och det här är... Oh, kan man hoppa upp igen? Stay close to the other player. Nej, du är där borta. Kom on. Hey! I found a toy! Hey! Siptuna. Händer inget med den dock. Ska vi gå in framsidan när vi ska gå runt? Vi kan nog gå in framsidan. Är du beredd så öppnar jag. Vänta lite. Bara kolla om man kan se in någon annanstans. Yes. Jag går upp här också. Jag hör fotsteg. Åh, hej, åh, ja. På övansidan är det fönster som man kan se in och där är fyra zombies eller något sånt där. Yes, jag är inne. Där, jag ser dem. Jag ser dem. Japp. Fuck. Magasin. Shit, vad man blir paranoid när man hör allting runt sig. Ja. Jag tar fan och stänger dörren. Där är han. Han är död här uppe. Yes, jag har stängt. Jag går in på övervåningen. Ja, nej, förlåt. Nej. Jag är här på nedervåningen, är jag. Ja, ska bara stänga dörren efter mig. Och lite mer mag. Tackar. Här är tomt en brandslang. Går det att ha ut den? Nej. Det var tomt där. Åh, titta här! What? Kan man slå sönder denna? Nice. Jag, är det en pickaxe? Jag fick en revolver. Åh, nice! Jag tittar upp till höger. Nice, du! Här är någon jävla handske eller någonting också. Men någon jävla slägga. Hey, what the fuck är detta? Vill du ha en keps? En keps? Nej, bra, tack! Nej, den går inte att ta upp. Det gick inte att ta upp. Nej. Jag hittar mask här nere, men jag hittar bara en massa annat. Vattenflaskor. Lägger under. Mm, samma här. Jag har inte hittat någon nyckel i alla fall. Nej, jag håller på och letar igenom hyllorna här. Gärna. Nu är jag inne på kontoret. Japp. Går det öppna här, eller är det? Hey Fred! Ah! What you doing? Åh, fy fan! Chilling? What? Woo! Jag kommer! Är du okej? Okay? Åh, gud, jag tycker inte om såna här spel. Åh, fy fan! Kom in här på kontoret. Det är låst. Jag behöver hjälp här. Är du på nedvåningen? Nej, jag får gå upp på övervåningen och sen ner för trappan. Okej. Okay. Där så går runt huset. Jag ser någon typ av kontor här i alla fall, men jag har en låst dörr. Jag trodde jag skulle pinka ner mig. Vänta lite, jag ska se om jag kan öppna dörren här. Knock, knock! Där har vi dörren. Knock, knock! Nej, jag kan inte öppna, så du måste gå in från övansidan. En strömbrytare också, men... Okej, okay. Då får jag gå runt. Jag kollar om det är någonting, så att jag inte missar någonting här inne. Fred var där inne alltså, kan vi säga.
Han skrämde ju livet av mig då. Så... Är du inne? Jag kommer runt. Jag tyckte det gnissla. Ja, det var jag som öppnade dörren. Jag hade stängt den, bara för utifallat. Där inne är du, ja. Där är det. Du vet att det där skrämde livet av mig. Japp, du, jag märkte det. Gick det inte att hoppa in i den fönstret, eller? Nej, man får gå in genom dörren. Ja. Jag tror inte det gick att hoppa in i den fönstret, jag provade heller. Nej, jag vet, det gick inte. Nej. Ah, okej. Okay. Jag kanske var dum nu faktiskt. Det kanske gick att öppna dörren där nere. Detta hållet, där jag är. Ah, där borta. Yes. Då ska jag akta mig. Så ska du få öppna den skåpet. Ja. Mm, varsågod. Okej. Okay. Alltså... Fy fan! Nope! Nope! Jag var inte riktigt beredd på det. Det är liksom bara... fy fan alltså! Hey Fred, how you doing? Jag har hittat nyckeln i alla fall. Och titta här vad det är, lådor öppna. Oh, titta här! Vill du ha en pistol? Om jag vill ha en pistol? Mm. Oh! Det där är fan en till där, 1911 eller? Yes! Nice! Hey. Mm. Nice ändå. Går det att... Men hur... Jag kan... Nu fick jag den i hölstret. Jag vill bara se. Ammunition. Ja. Nu har jag 100 skott också. Ja. Så, där var tomt. Kolla här borta. Ammunition. Ammunition. Ja, ta. Vad är detta? Pillerburkar eller vad är det? Vet fan. Oj. Don't forget your key, Joe. Tändare, hur tänder man den här? Ah. Är det? Det gick att tända den. Jaha, okej. Okay. Hey, lights up. Den skulle jag vilja ha med mig, men det går inte. Hey. Vad var det? Ja, en kompass. Kompass. Gick inte leka med datorn. Oh, a remote car key. Gotcha. Gotcha. I guess I'm out of range. Let's head to the parking lot. Har vi tömt alla lådan än så? Ska vi ta med oss kompassen? Nej. Just det. Tror inte det. Vad händer? Där ligger en hammare. Vad kan vi göra med en hammare? Hamra. Okej, okay, jag går inte att öppna den. Jag kollar här så ingen står utanför. Så. Nej, det gick inte att öppna den med en hammare. Nej. Jag hittar en bakdörr här. Nej, det går inte. Jag tror inte det går att använda med levak. Nej, jag tror inte det heller. Så. Eller i för sig, kommer vi på framsidan härifrån? Jo, det gör vi. Det gör vi. ACH, come to the mine. I hope she made it. Well, let's find out. Yes, öppna bilen. Jag ska se vad jag hade lagt den. Där hade jag lagt den. Yes, still works. Nice. Let's check it out. Oh, a winch, huh? Look at this. That'll come in handy. Ah, du kommer få plocka upp den här sen. Ja. Två mag var där också. Jag tog två mag, du får de andra. Ja. Vev eller någonting. Hade vi inne i bilen. Oh fuck! Turn it off, fuck, here they come! Okej, okay, in i huset igen. In i huset! Jag försöker. Nej, jag får inte gå dit. Okej! Jag stänger den! Jag stänger den! Yeah. Vackert om jag skulle hinna stänga den också!
Okej, jag vill bak hit. Gärna. Vad ska vi? Överleva vågen av zombies? Jag måste bara snurra ut mig här. Vart är de? Vart är de? Jag vet inte. Vi kollar dörren. De är runt huset. De är runt huset. Ja. Bara typ. Hej! Sköld! Ja. Jag har bara 79. Ja, jag har 53. Du går inte göra någonting med dessa sjukvårdsgrejen. Jag vet inte. Jag vet inte det. Där uppe. Där uppe, ja. Han dör. Vi måste nu fly härifrån för en tid. Tror du? Vi hade ju gruvschaktet dit. Ja. Oh fuck, de kommer, de kommer! De är här uppe, de är här uppe. Ja. Hej, putta! De är in på kontoret. Jag får bara vänta. Oh shit, du kom in en! Du kom in en! Dörren är ju låg. Vi behöver ta oss ut. Japp. Okej, okay, jag är bakom dig. Akta. Jag ska flytta på mig. Nej, akta på dig, akta på dig! Nej, fucking hell! Jag tror jag är död. Japp. Other player died. No! Oh. This is the best. Oh. Ah, checkpoint. Winch, huh? Yeah. Look at this. That'll come in handy. Vad ska vi säga här? Magasin. Totalt svarmade. Japp. Oj, jag tappar jag. Ska vi... Oj. Oj. Hej upp. Plocka ammon här bakom innan du plockar någonting annat. Ja. Men ska vi försöka ta oss upp för trappen eller var ska vi vara någonstans? Vi ska in i gruvan, tror jag. Okej. Okay. Jag tror det kom folk därifrån nämligen. Den där till här. Men jag tror att vi ska dit. Ja. Eftersom de frågade efter det innan. Yes. Fuck! Shit! Turn it off, turn it off! Fuck! Here they come! Så hitåt alltså? Ja. Nej, fan, nu sköt jag dig. Bakom! Åh, hej. Det verkar så... Bakom! Fuck! Nej, fuck! Det gick inte hoppa förbi! Ah, fuck! Ah! Ah! Ah, jag dör. Jag med. Okej. Okay. Det där var ingen bra idé. Vi kan inte hoppa förbi dem. Oh, witch, huh? Look at this. That'll come in handy. Så, 152 skott. Vi har gott om skott i alla fall. Så att... Ja, det är det. Men jag hinner inte lära om. Tillräckligt. Oh,
shit! Turn it off, turn it off. Fuck, here they come! Går det? Är den där? Nej, det är rött här framme. Det är rött. Ja, vad ska vi? Upp för trappen, upp för trappen. Måste ha något bra ställe att kämpa av dem på. Ja. Nej, vi får inte gå upp för trappan. Okej. Okay. Jo, man ska gå upp för trappan. Här har ni blivit säkrad. Kommer du? Oh, ja. Yes, jag är uppe, jag är uppe. Okej. Okay. Jag också. Han skvätter till. Fy fan, det kommer nu där. Fantom. Trilla ner. Du död. Ja. Hon är inte nere. Nu är hon nere. Fan, det kommer ju nya hela tiden. Jag tror vi bara ska försöka stå ut emot den här vågen av zombies nu. Det känns som det. Jag tycker om revolvern. Ja, jag gillar PP7an ska jag säga. Jag undrar vad det är vi ska göra med vinschen. Förmodligen är det gruvan efter vi har dödat de här då. Okej, vi ringar bakom oss. Nej, det har vi inte. De kommer ur det jävla hålet hela tiden. Ja. Är det någonting vi ska göra inomhus? Jag ska kolla på... Nej, inte hit. Här går. Eller? What the fuck? Nej, det fick jag inte heller. De börjar mattas av. För det känns ju som en bossliknande sak. Ja. Nu verkar det ju vara slut. När det kommer en till. Ja. Jag går ner. Damn. Ja. That was a close call. Mycket ammunition. 110 kvar, så det var ju till inte så jättemycket. 72! Jag tyckte det var mycket zombies där borta. Ja. Lucy, come to the mine. Nu får vi gå hit. Nu får vi gå här, ja. Är det någonting åt detta hållet? Nej, det var bara soptunnan där borta. Ja. Vi kollar om det är någonting bakom skylten. Nej, var det inte. Vinschen! Ja, yeah, vilken sida hade jag vinschen på? Alrighty then. Så. Here goes. Det är jag som snurrar min... Yep. Den här nu. Japp! Såja! Så. Hej och ha. Okej, där kommer det en zombies. Ringare. Ja. Och ingen bakom oss, bra. Hej Bella, hej Bella menar jag. Ja. Tyst Bella. Ja, men ge dig Bella.
Men kom igen nu så. Han lade ingenting i gräset. Men ge dig, Bella. Vad gör hon? Hon går och morrar. Det är väl någon som låter ute i trappuppgången. Ja. Shit, man. That mine better be close. Hittar du något där nere? Next. Way too hot out here. Jag har gått upp här uppe. Ja, kom upp. Där kom det. Trail. Där uppgång to go. Däcket på ingenting. Vad? Ja. It's a sunny day! Woo! Mer såna här spel vill vi ha. Waiting for other player. Åh, vi får... Så, nu hör man snyggt. Igen. Jajamän. Åh, det var bara första. Springer han. Jag ser han. Här har någon barrikaderat sig. Ja, det ser... Hello? Anyone there? Fred, are you in there? Oh, and Humvee. People were here recently. They might still be around somewhere. Han har militärhjälm, den zombien där borta. Oh. Och den har body armor där borta. Det har han fan, ja. Nu har man 100 i liv igen i alla fall. Så, får de reagera på det. Jag tog dem utanför. Här kommer jag in där borta. Kom in här! Kom in den! Ja, är något mer där inne? Det var ett kylskåp, men det var ingen i det. De här pillarna. Har du tittat soptunnan här? Nej, har jag inte gjort. Vad som ligger i där. Och den gick inte upp. Ammunition. Åh, granater. Oh. Oxygen. Ah, du! Ja. Oh yeah, baby. Grenades. Jag har lagt på mig granaterna. Hur gör det, man? Det är bröstkorgen. Lite längre upp bara. Ah. Vill du ha en mask? Nej tack. Bra, tack. Så. Det var här tomt. Yes, och det här var ingenting. Nej. Jag undrar jag om det är... Ah! Du! Ja? Så här är det, kom tillbaka! Det var mer ammunition på baksidan, vänta. Jag har hittat ut det där. Ja, jag kommer runt. Jag vet hur man får tillbaka liv. Ja, ja, hur gör man? Så här, jag är vid sidan av dig. Vänta. Oj! Ah, man äter! Så! Det var rätt smart. Var hittade du den maten någonstans? Inne i kylen. Ja. Var du kvar? Fick jag en negermask på mig nu? Du har fortfarande hatten på dig, men... Ska se. Det var ingenting i handen. Ingenting? Jo, i framsätet. Framsätet. Hitta lite magasin. Eller baksätet. Här, vill du ha en... Nej, du hade en revolver. Eller vanlig. PP. Jag tror jag lägger undan. Åh, en luger för fan! Hur var det man hölstrade sitt vapen nu? Har jag ingen plats att hölstra? Jo, där. Den vill jag ha istället. Det en var en luger. Ja, den lugen är underbar pistol. Jag ska hoppa runt och kolla på andra sidan här. Jag ska bara ta lite ammunition. Ja. Där var det ligger mask under bilen alltså. Ja. Det var ingenting här bak. Det står US Army på denna lådan. Ja. Det var ingenting i den, tror jag. Så när jag tittar i den så blir det mörkt. Ja. Jag är utanför. Yes. Bella, flytta på dig. Men! Gå bort! Han tramsar sig. Går runt mina ben. Ja.
Jag tror vi ska in hit. Förlåt för det. Det var väl ingenting där som går ut. Nej. Man får prova lugan. Lugan var inte lika kraftfull. Prestation uppslåst, no mercy. All right, I need to get through here. Let's okay. see. Let's see. Hittar du någon väg in då? Ah, där. Nej. Inte. Du undrar om jag ska kasta en granat på det här. Det kan vara det. Yes. Ska vi se. Nej, men det där är bara fångsa. Vi måste över bron här till höger. Det är den vi behöver ta oss igenom. Här. Är det? Ja. Hur då? Jag vet inte. Jag tror... För det där är bara celler där inne. Ah, här! Nej, eller? Nej. Nej, det går inte att ta sig upp där heller, nej. Ja, det är men då tar sig över. Så! Jo, boom! Det var det. On my ja, way. Okej, okay, då... Jag ska faktiskt kolla om det går att komma in här nu. Nej, det gick det inte. Du? Ja, med gubbe. Jag får det. Nej, men titta. Old Dutchman. Ja. Det går inte att titta någonting i hans fickor, nej. Han har en jättefin pistol på bild. Så. Hittar något kul? Ja, men det är hon. Kände jag behövde lite. Ja. Ja, det hade jag alltså direkt. Precis. Inga chanser. Inga chanser. Oh crap, du, vi har ingående. Hej. Jag såg det, kan man klättra upp här? Nej, det går de springer upp. Oh hej. Backar. Va? What the fuck? Jag ser inte vad du skjuter på just nu. Det var en zombie. Okej. Okay. Som kom springande. Oh, där kommer en hoppande. Han står precis på dig. Okej. Okay. Han står och slår på den här. Okej, det ser inte jag. Men jag ser han, du står på, eller hon, du står på skjuter där. Jep, oj. Jep. Hopp, hoppar vi. Så ja. Då har vi den där nere. Där går det att gå, men jag tror vi ska... Jag tror nästan vi ska börja försöka kolla här nere. Vill du ha lugan? Om jag vill ha lugan? Ja, jag tyckte inte om den. Den var väldigt oträffsäker på avstånd. Ja, kan jag ta den? That bright red power line. Skulle kunna få... Jag lägger den här. Either really underpaid or really undereducated. Bra, man. Mycket bra fråga, faktiskt. Nej, du får behålla den. Ja, det är ju att sätta ner den på höften. Så bara. Ja, då får jag göra så. Ja. Gick inte att öppna där, nej. Jag tror det. Öppna. Ja. Ska vi gå ner och titta först? Det kan vi göra. Nice view. Oh, and here's a gift shop. Ja, en gift shop. So thirsty up, their fridge is stocked. Oh, här kommer gubbar till höger. Huh. A lever. Looks oh, like this thing controls the mine doors. Jag ska testa en sak. Jag ska uppe titta till humman. Okej. Needs power. Ingen ström, men. Guess I should follow the power line. Ah, okej. Okay. Vi ska upp dit sen, ska vi. Vi måste ha power, yeah. Och det måste vi följa där uppe, men... Vi börjar med gift shoppen. Ja. Hej bara.
trött att sitta än i stolen, även om man lever. There were definitely people here. Let's look around. Gör han inte det? I find something useful. Jag är säker på att han inte lever. Ja. Yeah. Åh, en Uzi. Åh, nice! Ja, den du. Åh, nice! Du har lite magasin här i så fall, tror jag. Då tar jag ett här extra. Här är också Uzi-magasin. Ja. Och du har en nyckel här att plocka upp också. Kom och. Check it out, a key. Nice. Jag har nyckeln. Ja, packa på mig lite mer granater. Pistolammo, mer granater. Yes. Du är handgranatsansvarig, jag är UC-ansvarig. I'm the demo man! Nej, man tom. UC-mag. Mat och pistolmagasin. Ja. Yeah. Jag har 80 kvar i pistol, vad har du? Jag har 137. Har jag. Då tar jag den. Fuck. Behöver du mat? Det är bra, tack. Jag tror inte man kan ta med sig den väl? Nej, det kan du inte. Då stänger vi den. Öppna lådan där. Öppna lådan där har du. Vilken? Var? Längst ner där. Längst ner där? Ja. Ver är det enda du kan verkligen peka. Ja. Peka gör du förstådd. Nu ska vi se, jag fattar inte med det. Nej, nu är det så. Du hade kollat. Det går inte att gå upp där upp. Utifrån, tror jag. Ah, där är jag. Yes. Ja. Okej. En frys där inne. Mm. Spela. Det är bara så god. Jag stannar här. Nej, det är tomt. Ja. Det är lite mat. Jo, precis. Om vi blir skadad så är det här bra ställe att komma tillbaka till. Ja. Yeah. Övervakningskamera här i alla fall. Ja. Ja. Då är det väl egentligen bara att upp och följa powerlinen då? Ja. Jag måste bara kläja mig lite. Japp. Så. Behöver din nyckel. Kom och. Måste bara snurra upp mig själv. Jag ställer mig nog lunda som A blind tidigt. Man could have spotted this powerline. Or tripped. Ingenting där, nej. Ingenting de kan komma upp för där. Hopp! De har små skrev och de kommer runt om oss här. Ja. Okej, ser klart ut. Oj. Nope. I'm gangsta. Du, det här är gangsta. Oj. To all the Freds out there, I just want to say, you know, this tour, so much fun. I'm really enjoying myself. Så. Jag tittar höger. Ja, kom vänster. Där var en. Jag har två här ute. Här borta är ammunition sen. Ja. Nu kommer det först. Jag springer runt där ute, men det är lugnt. Yes. Åh, en till! En Mac
giftiga. Mm, tar du den? Jag har en Uzi. Och då är det nog samma ammunition. Tror du? Oj, fel knapp. Vad ska vi jag tog två pistoler. Sen kan du ta resten. Gött. Åh, oh, hej då. Här var det öppet. Ja. Det här är powerlinen. Powerlinen. Power line. Jag har vapen överallt nu. Ja, oja, oja. Jag har 3 granater på mitt bröst också. All right, let's get the power back up. Låt mig gissa, det kommer komma en massa zombies när vi har igång den där. Looks like that did the trick. Nej. Nej, kanske vi kan hoppa upp här. I genvägen nere. Ah, okej. Okay. Det har kommit lite nytt folk här nere. Jag ser det. Powerlinen. Jag tänkte att jag skulle se om jag kunde snipa någon här uppe ifrån. Asmaske. Ladda om. Sexskjutaren är, eller revolven är riktigt bra på avstånd. Mm. Jag ska säga det, jag älskar PP7an. Jag tror det i alla fall är det här en PP7a? Ja. Är det, ja. Jag tycker det ser ut som det i alla fall så att man får säga det eller point reached. Yes. Okay. Here goes nothing. I'm first in queue. Oh, shit. Oh, det tittar på andra uppe. Oh, bad feeling about this. Uh-oh. Oh, nej. Shut up. Oh, nej. Dutchman, shut up. Now every friend in the neighborhood is gonna hear you. Turn it off, turn it off. Shit! Holy fuck! Vad gör vi nu? Vi skjuter! No, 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 no! You're not getting me today, pal! Fan, Uzi. Utsyns magasin, det är värdelöst. Shit! Kan du läsa ut den i skit? Damn. Fuck you. That was pretty crazy. Fuck you. Fuck you, yeah. 65 i yes. 68 i liv, jag måste in och käka. Okay, well. Yeah. Let's head inside. Yeah. I don't really think going into a dark cave is a good idea, but I'm all out of good ideas. Nu ska vi se, vi hade lite mat i det här skåpet, vet jag. Nej, okej. Okay. Det skåpet hade vi. Ah! En liten bit mat kvar här. Där är några till som går där uppe. Ja. Men de kommer nog inte ner hit. Jag lämnar lite mat åt dig på disken här. Ja, men jag har fullt liv. Ja, har du fullt liv? Okej. Okay. Ja, ja, just det var bara mig de sprang på. Japp. Ja, det är längst bak.
Tror du så du hade, nej men just det, du hade 65 i mag. Jag tror du hade 65 i liv. Ja. Det var isen är slut. Japp, samma här. It's getting hot, hot, hot. Vad det var kul. Det var laddningsskärmen. Innan vi går ska jag rulla upp mina armar. Yep. It is really dark. Jag kände att jag började bli väldigt varm. Mjukisbyxor här, vet du. Det är skjortan som är varm i, så jag rullar upp armarna. T-shirt. Okej, okay, du får ha ficklampa, du. Jag får ha ficklampa? Jag undrar om du... Glowstick. Så. Kommer jag. Okej, så här. Om vi tar den där. Den ska vi... Den ska vi med den. Då måste jag lägga ner... då bäcker jag bort den. Hoppas det har lite juice left. Walton där i. Ja. Du har lite du har lite magasin här nere sen. Ja. Ja, den där är jag. Men nu ska vi se om jag kan ta och byta bort min den där. I och för sig, den har varit jävligt bra. Det är samma. Mm. Var det faktiskt bra. Okej, jag har en glowstick i alla fall. Där nere är den. Skjuter som en åsna jag är. Okej, glowsticken gjorde ju fuck all alltså. Kasta den där. Fuck. Det blir mörkare och mörkare. Ja. Det är så tack. Tack. Generator. Nice. Maybe it still works. Hmm. Recoil starter. I should probably pull the rope. Okay, det där gick inget bra. Är det en handgranat? Ja. Don't open, huh? Yeah, you probably got a reason for that, but you can't tell me what to do. I fell. Okay, för det där låter ingenting. Oh, schysst. Nice. That is way. Ja, vi läser. Ja. Ett tag i alla fall. Går det öppna den dörren här? Den behöver en nyckel. Det har jag. Nyckel. Hej! Ah! Jag visste inte om man kunde stänga av... ...såna här. Glowstick, nej. Nej. Step right up, step right up. If you look to your left, ladies and gentlemen, you will see, what is that? Old stuff. Oh, and Fred. And Freddy over there. Hey, Fred. Ladies and gentlemen, what we have here is some more old stuff. Oh. No, that gun looks kind of nice. Check it out. Well, it's what they say in case of emergency. Break the glass. Oh. Could I hoppa in down, eh? Sweet. You'll serve me well. Gick det att ta den andra? Nej, det gick bara att ta en av de här. Hej! Ja, ja. Så! Han har en järnmask på sig. Trea. Jag måste den. Så. Hej på den. Jaha, ny hatt! Ah, vad är sådär då? Så!
Vänta lite, jag ser det inte. Så. Jag kommer närmare. Aj! Ja, ja. Ser inte alls creepy ut. Nej då. Jag ska faktiskt se. Gick du att hoppa in här? Nej, jag tror inte det. Aj. Okidoki. Du! Lys här uppe. Där. Var? Där. Då kommer man upp där. Jag tror inte. Nej, det verkar bara vara en låda. Ja. Nej. Verkar inte vara något. Och där är ingenting där under. Okej, här var det väldigt mörkt. Det var det. Extremt jävla mörkt. Bra tillfälle att säga det att jag mörker det. Det där ser inte bra ut. Det där jag läser på. Nej. Det här känns ju som någon ska komma ifrån. Kolla bakom oss också. Ja. Okej. Okay. Okej, okay, därifrån också. Där går det också komma ifrån. Var ska vi? Jag vet inte. Men jag vet att jag tänker ta till mig tillbaka direkt. Jag har någonting. Här verkar väl inte gå att ta sig någonstans. Nej. Där framme. Dead end eller? Det är inte en dead end. Åh, oh, shit. Skelett och skit. Looks like people set up camp here. Let's see if they left anything useful. Lamporna. Testa. Jag skulle gärna behöva lite ljus här nu. Nej, det gör det inte. En cowboy hat. Här är det någonting vi kan ta tag i. Ah, okej. Okay. Åh, fy fan! Kolla på masken! Ja. Vill man skrämma sina medspelare så? Absolut. Här är en liten trappa. Här uppe var ammunition och grejer. Okej, okay. Nu ska vi se. Vart är du? Där var du. Går det tända den lampan? Nej. Jag ser typ nada just nu. Jag ser bara vart din lampa lyser. Där. Pistol och ammunition. Ja, tack. Ja. Yeah. Jag har 80, sen. Jag har 76. Här är skål. Låda. Ja. En nyckel. Checking out a key. Lys. I bet this opens up that lys door that says do not open. Oh. Lucky me. I don't like this. Han är där, han är där. Ja, fler lys. Yeah. Lys. Ska lysa. Du lyser inte rätt just nu. Där. Nej, jag tittade vad som tittar bakom mig. Jag tittar snabbt i skåpet. Ja. Lådan. Väska. Okej. Fan vad vi skulle behöva två lampor just nu. Ja, men magasin. Jag tar upp. Så. Hoppar du fram och kollar här, vad ska vi se? Ja. Åh, ner höger. Jag har bara snurrat in mig. Jag måste snurra ut mig. Nej, det var ingenting till vänster. Nej. Men där är nog där. Det är någonting här ute. Hej, nu blev det helt mörkt för mig. Ah, så. Jag tror det är en... Det var ingenting mer här uppe, eller? Nej, inte vad jag kunde hitta. Okej, okay, jag är efter dig. Åh, oh, fan. Det är någonting här. Ja, där är han. Oj, nu desynkar han här. Okej, okay, jag där. Är helt svar för mig. Helt svar för mig. Vart är jag? Där. Åh. Oh. Vad fan hände med min pistol? Där. Han är död. Ja, oh, bra. Se. Ser du mig nu? Jag tror vi gör desynka. Nej. Han låste... Ljus! Låste lite. Ljus! Ja, hur långt har du sprungit? Jag är här borta. Var du rädd? Ja, men herregud, jag kunde inte se någonting där inne. Nu ser jag här. Är det här borta vi ska använda nyckeln kanske? Come on. Det är fast.
En till. Ja, oh, jättebra. Jättefint. Jag står redo. Yes. Jag kan... måste se. Där är den man rör i. Den startar ju inte! Det verkar dåligt med denna. Den. Så, han är det. Den vill inte starta. Du, det lyser en röd lampa på den här sidan. Var? Där. Vad är det? Eller det är att den kanske inte är igång bara. Vänta lite. Så! Nej. Nej. Vet du vad du gjorde för fel? Nej. Kan du kolla det här? Det är ju alltså en sån här du ska dra i. Ja, jag drog i den för fullt. Okej, okay. Ja, nej, inte snabbt nog i så fall. Ja, det är fler här inne. Det var inte tillräckligt ljus. Wow! Du kom upp där. Ja, men det är skönt sen i detta rummet. Ja, det kommer för springande folk här. Jag såg det. Står här på väg till skylten när han kommer in. Yes, nu ska vi se. Du måste lysa lite grann här. Jag ser inte vart jag går här. Jag kommer... Ja, där. Nu ser jag. Nu ser jag. Jag en vägg. Jag är bakom dig. Jag är bakom dig. Nej, det går inte att gå ner här. Det går över här. Nej. That's a problem. Nej, vi måste nog gå igenom där. Han håller på att springa mot dig förut, så att jag tror det går igenom här. Nej. Höger, vänster, vänster linje. Vad har vi vänster om oss? Wow! Så. Well, I guess every problem can be solved by blowing stuff up. Yep. Yep. Every problem can be solved. Där kommer springare. Kommer in, han kommer in. Ah! Jag sa han kom in! Här är ammunition och en shotgun här, tror jag. Shotgun? Ja, där. Awesome! Nu ska vi se här, då tar vi och viftar den där. Nu ska vi se, jag behöver lysa här shotgun, bara. Shotgun ammunition. Ja. Jag behöver lysa här. Va? Det är så där och sen... Okej. Okay. Awesome! Jag tror du får fokusera på UC ammo, så kan jag fokusera på shotgunnen. Då ska jag ta och slänga min. Eller för sig, då kan du få min UC som du vill. Åh, hej och hoja. Jag måste bara ställa mig lite mitt i mitten av rummet igen här. Det är ingenting där hållet, då kan den bara komma därifrån. Där ja, jag ser en. Vad jag tror. Nej, nej. Nu var det väldigt mörkt. Wait a minute, is that sunlight? Ja, det är sunlight. I miss you, buddy. De springer här, de springer här, de springer. Ja. Nu ska vi testa shotgun här. Fuck, slut. Måste kolla vänster. Du är iväg. Jag kan inte lysa vänster. Så då! Där! Oh! Scheisse! Det var ont i armen, jag står här och lyser. Ja. Okej, lys framåt. Där borta har vi. Måste bara kolla dörrarna så att inte den går öppna. Ja. Åh, sunlight! Lys framåt här. Åh, en till generator. Jag fixar. Så, kom igen nu lampor. Nu så. Okej, en elevator. That's my way out. Let's hope it still works. Åh, lite ljus. I bet this thing powers the elevator. Ah, du. Vi behöver hitta en vev. It needs a handle. Va? Vi behöver hitta en vev här. Winch to open
this door. Yeah. Vad fan är den löven? Lysar, jag hör någon. Vänster om dig. Runt plattan här. Nej, det är lugnt. Lugnt där, yes. Det är lugnt. Vart är det jag hörs om? Då är han nedanför oss. Träda. Då ska vi nog ner på plattan. Ja, vi ska nog faktiskt in i det där lysande där. Vad säger det? Okej okay, om jag bara låter dig gå in här, va? Lys i, runt här, jag ser någonting på backen här. Ja. Hör... någon... Jag måste... byta hand. Japp. Hade jag kunnat hjälpa dig med den där så skulle jag gjort det, men det är bara hosten som kan. Ja. Ja, du är där borta. Jag ska titta i vagnarna, tänkte jag. Gör så du. Jag står säkert här i ljuset. Dumt. Bör det gå andra hållet också? Är någon jävel här inne? Det här går inte att gå. Här är en maskin. Ja. Vad är ett kontor? Jag har hittat kontor. Yes, då är det förmodligen där innan han står. Det är där det låter ifrån. Ja. Jag ska se om jag kan komma till dig. Ja, jag har. Jag går fram till fönstret här och kollar. Ja, i och för sig, om jag kunde kolla att jag ser ingenting. Jag måste kolla här. Runt först så det inte står någon på utsidan. Ja. Så. Ta och lys in. Jag kan lysa in den fönstret där. Där var han. Oh, hej. Han är död. Jo, i alla fall. Vad händer nu? Jag hamnar mitt i dörrhålet. Ja. Nu är det öppet. Yes. Men det var svårt att lösa här. Yes, vi har lite lådor. Vi har ett skåp. Mat. Jag är på 100. Yes. Och vi har runt om oss. Åh, du, jag ser ingenting när du lyser med ansiktet. Oj, vad händer nu? Jag byttade pistol. Oh, hej. A key. A key? Ja. Yeah. Jag har nyckeln. Ja. Yeah. Vampyrmask. Vad har vi här i det här? Övan på skåpet. Oh, övan på skåpet är det här. Nice. Jag hittade lite mer shotgun ammo här också. Och det här var lite mer pistolammo kan vi också behöva. Jag har 83, 25 Uzi. Ja, shotgun. Ja. Jag har 56 och 21 shotgun. Mm. Då ska vi se här, vad har vi mer för någonting? Ja, det var allt det innan. Då har vi någonting till höger så här. Ja, en låda här, shotgun och pistol. Jag tar upp en pistol. Yes. Där är shotgun. Sen tror jag inte vi gick att öppna dem där borta. Jo, här borta gick det öppna. Kan bara. En tennisboll och pistol. Och... vad fan var det där? En kompass och pistolammo 68. Hur mycket hade du, sa du? 80 va? 95. Okej. Okay. Du har en sån där som du kan tända. Åh! Var det ljus? En spike hand. Åh du, det måste vi testa. Oj jävlar, aj! Gick emot... Jag kommer inte loss. Så. Jag måste klä mig i huvudet. Ja. Det gick inte att ta upp spraycannen tyvärr. Det är någonting som trycker på min skalle. Så. Vad fin du ser ut. Mm. Ja, den här ska jag säga, den lättade ju upp väldigt mycket för mig i alla fall. Ja.
Vad skulle vi nu ha nyckeln till? Det var väl där uppe, var det inte det? Eller var det där bakom? Nej, nog här bakom, för vi måste ha en vev. Vi skulle ha här. Yes. Den gjorde inte jättemycket det här ljuset, men lite grann kanske. Ja. Yeah. Då är det hitåt, va? Här borta. Nej, stay close, va? Behöver nyckeln där borta? Jag vet inte. Nyckeln behövde du på andra sidan. Okej, okay, jag vet inte vad det här är då. Här är det ljust. Och här var det zombies. Ja. Yeah. Ja, ah, du får ta en. Tack. Det såg ut som en snubbe. Jag måste byta hand igen med ficklampan. Ja. Jag kan inte skjuta med den. Wait. Handen. No. Oh, han rör Fred, sig. Is that you? Va? Vart? Fred, what did you do this time? Piss someone off, huh? Nej, han var bara död. Okej. Okay. Han har en spak i sig. Jag ser det. Mm. Nu har jag den. Well, thanks Fred. Bakifrån, framifrån, höger, vänster. Did you have to bring your whole family? What the jag fuck, tänker bakifrån. Just trying to chill, you know? Maybe you and me, just a little bonding time, little hang sesh, but no, you gotta bring the whole family. Come on, man! I'm just saying, I'm just like, you know, just wanna chill. Oh. Ja. Jag tar höger. Han slår han död. Handgranat. Snälla gud. Kommer. Fuck. Slut. Jag har slut. Där springer vänster. Fuck! Fuck! Åh! Oh. Jag tar andra sidan. Jag lyser upp till dig. Måste bara kolla runt. Fel röse. Ja, granat ut! Ja. Snyggt. Så. Du tog alla. Här är en kvar där. Ja, det är en. Så. Så. Var det alla? Jag tror... Nej, där kommer en till. Blink, jävla blink på sig. Damn, that was a du vet vad vi säger om det? Yep. I got what I need. Ja. Yeah. Nu ska vi se. Ah! Jag har droppat lite magi här. Ska vi se. Åh, oh, jävlar. Oj, där var. Där är mer magasin. Yes. Det är lite shotgun. SMG. Oj, fel knapp. Det är lite shotgun. Nej, det där är nägligt shotgun också. Två pistol och en shotgun. Yes, det var det. Jag har 59 pistol och 75 SMG. Ja, 60 och 3. Vilket håll. Så, jag kommer att ta undan shotgun ett tag. Väl tillbaka ja, tror jag, eller? Ja. Eller ja, bara... kommer ut. Under. Vi kommer tillbaka. Yes, precis. Det var här vi kom. Ja. Jag undrar om nyckeln var det. Jo, det var det. Okej. Okay. Jag undrar vad vi skulle dit bort och göra. Jag vet inte. Okay, I don't like the look of that. I have a flashlight though, so let's do this. Vi ska skita i det. Vad sa du? Eller vi ska skita i detta hållet. Nej, vänta. Vi behöver fortfarande en vev, tror jag. Jag tror det. Ja. Varför? Dit upp kunde man gå. Där är zombies. Yes, jag ser.
Kolla bakåt. Kolla på honom igen. Ingen där. Oh man. This tour sucks. I'll definitely file a complaint with customer service. Yep. Yep. Där var någon. Lisa. Det var någon. Där nere. Ja. Yeah. Många. Fan mitt. Bara kolla bakom. Tomt. Ja. Han kryper fortfarande. Ja. Ja. Där borta någonting. Står fler. Nej. Bra. Ah, jag måste bara vrida den här skiten i handen. Ja. Bara få kramp i armen. Yes. Jag håller den över axeln hela tiden. Ja. För jag kan inte hålla den på det hållet som man borde hålla en ficklampa. Nej. Då kommer vi upp där. Bra fråga du. Är runt eller? Det är jag tror det. Ska se. Var stod du där? Död. Där bakom dig. Would you look at that? Perfect. Bev. Var du igång den? Du ja, yes, en ska bara. Vi har en Uzi där också. Ja, det har jag en. Och pistolammo och program, yes. Jag behöver något pistolammo också. Yes, du får ta resten där. Jag tog två stycken, så får du SMG-ammo också. Ja. Och sen har vi veven här också. Veven, ja. Vill du ha Uzi? Jag har tagit veven. Du kan ta den med dig också, för den liksom. Den? Oh, fucking awesome! Yes! Nej, det kunde jag inte. Nej. Nej. Dammit! Hör där uppe zombies. Vilket håller tillbaka. Det är ditåt. Det är ditåt, ja. Yes. Vi ska inte titta där uppe då. Nej. Nej. Men du vill inte ha husin? Nej, jag har den. Okej. Okay. Jag hoppas det. I och för sig, du, vad vi kan göra. En sekund. Vi gör så här. Sweet. Mm. Så, varsågod. Extra mag. Han får inte vara dum, inte. Jag tänkte jag inte på. Nej. Nej, 120 LC. Gött. Okej, jag kan passa här. Okej. I need to find another way. Då var det enkelt val. Och det var inte med att ha mig. För säkerhets skull. Titta igenom och nej. Oh, zombie. Fuck this. Där! Åh, det var långt ner! Hon försvann. Det var långt ner. Ja. Hennes ben twitchar lite där. Ja, såg det. Den vill också följa... Åh, oh, fy fan vad äckligt. Va? Fy fan vad äckligt. Vad för något? Benet var äckligt. Okej. Okay. Det här är det där. Jag är tillbaka igen. Det här vi gick in. Yes. Då ska vi upp där uppe nu. Jag kommer. Ja. Yeah. Och förmodligen hålla oss här tills hissen kommer. Det är ditt trafiklampan. Ditcher fick lampan, yes. Vi gör så. Fits perfectly. Thank you. Åh, vi kan gå in. Ja, ah, och sen ska vi... Okej, okay. Du, kan du stänga den där då? Vänta. Oj. Om jag kan stänga den här? Ja. Nej. Okej. Okay. Nu kommer vi dra igång den här då. Är du då?
Yeah, yeah. Needs power. Needs power? Needs power. Det var det vi måste ha den andra spaken till, tror jag. Yeah. Jag tror det är under oss. Ja, ah, det är där. Färdigt. Okej, draget. I'm so ready to get out of here. Nu kommer den. Åh, nu kommer de. Nu kommer de. Ja. Oh, hey. Oh shit! Mörkt! Bakom dig, bakom dig, bakom dig! Fred, nothing's ever easy. What are you guys even coming down here? This door sucks! De hoppade! De hoppade! Ah, fuck! Fuck, du står i vägen! Akta, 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 akta! Hoppa in, hoppa in, hoppa in! Hoppa in, hoppa in! Yay! Ja! Goodbye, you dusty mine. Arrivederci, I won't be coming back. Oh my god. Oh, det här var kul. Oh, det var kul. Så ja. Åh, hyperventilation. Hej, var det? Åh, det där var hemskt. Det där var riktigt jävla hemskt. Det där var panik. Det är bra tillfälle att pausa på det här då, kanske. Har vi fått en spaning här, kanske? Kanske. Annars är det fjärde banan, så att... Det borde vara... Jag må... Bara gå ut här och se vad nästa del är för någonting. Du behöver nog lite ammo du också. Shotgun ammo min. Ja. Yeah. Där tar den också. Då får vi ut och se vad det är för någonting vi väntar oss nästa gång vi börjar. Stay close to other survivors. Oh, light. Oh, I never thought I'd say this, light. But I've missed you. I've missed you, Arizona sunshine. I missed you, Arizona sunshine, yeah. What trains? I like trains. Alltså, jag gillar den här gruppen. Yeah. Lana, I'll do it! Yeah. I'll do it! I'll do it! Åh, nej, visst. High five! Nej. Vi pausar nu, va? Vi pausar där, ja. Fy fan. Oof.